Jag känner en huvudvärk idag. Oj, just det. Jag var ute med mina bitches och drack några glas för mycket. Baske mig. Men som man bäddar får man ligga, som de säger. Men, detta är inte första gången jag är bakis. Jag klarar detta. Jag har min huskur och jag vet vad jag gör. Dags att gå ut i köket och förtära ett vätskebalansåterställande glas av nyttigt, mineralrikt och naturligt vatten ifrån kranen. Det vattnas redan i munnen när jag ser glaset hällas upp. Väldigt trevligt. Mums! Det svalkar redan i munnen. Åh, jättegott! Vilken underbar morgon! Jag är redan på bättre humör. Nu ska jag göra något åt min vitaminbrist och få i mig lite goda antioxidanter i min stackars kropp. Morot innehåller mycket vitamin A och även bra för synen. Rörd paprika innehåller mycket C-vitamin, vilket är bra när man exempelvis är sjuk. Sen lite tomater som är mumsiga och även lite salladsblad. Vi toppar delikatessen med torrt knäckebröd. Woho! Nu måste mitt lilla avgasrör där bak rensas. Oj, vad härligt. Skönt att trycka ut brunt. Väldigt trevlig doft som sprids. Underbart. Nej, men oj då. Hygienen glömde vi ju. Inte lukta usch, stå högt i kurs. Man vill ju vara fräsch och ren när maten ska förtäras. Man får aldrig underskatta hygienen. Dags att kasta bort kalsongerna. Mums! Äntligen redo för lite återställande näring. Mm. Jättemysigt. Trevligt. Härligt. Ja, dags att sätta på mitt favoritprogram. En riktigt bra komedi som jag gillar att kolla på när jag bakis. Skönt att ta en klunk från glaset. Nu kan jag skratta lite. Vad trevligt. Ja, ja. Vet ni vad, folket? Nu ska jag ta och vila mig i min soffa. Detta var min bakismorgon. Hoppas att ni gillade det. Hej då! Helvete! Alltså jag pallar inte, jag minns fan ingenting från igår. Just det, jag har ju fan Red Bull i kylen. Oj, oj, oj. Riktig jävla godis. Knäpp över den. Oj, oj, oj. Den satt där hon skulle. Oj, oj. Ja, men kolla här då, en liten rödingslatt. Den drar vi, som den kota gubben sa. Jag måste fan ha riktigt saftig bagismat idag. Fy fan vad jag stinker att fylla gammal fisig och svett. Jag skiter om folk ser mig. Jag ska fan ha min kebab, så är det bara. Fan igen det går. Pallar inte bry mig. Det lejar bra alltså. Det är bara att köra som de säger. Oj, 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 oj. Kolla den här jävla fulingen här. Nu ska det krängas. So fucking good though. Oj, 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 vad härligt. Kolla han bingo-gubben på tv också. Ser ut som en inavlad ekorre i huvudet ju. Han håller sig bara. Jävla ekorre, va? Aj, fy fan då. Fy fan, den satt där han skulle. Ska nu däcka lite nu, orkar inte bakis runka igen dock. A few moments later. Då vaknar man upp igen. Så är det för fan kväll ute. Red Bullen är slut också. Man tar vad man har, vad som Kalle Ankas fru sa. Ha det bra, vi ses imorgon. Njursten, var är du?